Oj! Kolla, händer jag saker när man vill. Åh, oh, pysat du. Mm. Men gud. Det får vara. Är du snäll? Klappa snäll. Ja. Klappa snäll. Titta varpen, den sänker svansen. Mm. Hon var ju på pussar i ansiktet. Åh, nytt med ansiktet. Ja, var det många, Leon? Va? Titta, där var det svart. Nu har den bakom en rosa en bit. Va? Han kan ju bakom brisen på. Rumpa arslet. Oj! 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 Nej, det var inte kallt att putta ner. Ja! Fy vad, lägg sig. Mamma sa att jag skulle sno med en bärsa eller ljusa hem i BH:n. Den är för stor för det. Sen var jag på BVC idag och Carina ville också ha den, men hennes skar skulle nog flytta då i sådana fall. Jaså. Så det var inget bra. Nej. Så hon fick låta bli. Ja, hon var så sugen på henne. Mm-mm. Ja.